Jag tror inte folk förstår hur fantastiskt Österrike är. Österrike är ett land med en rik historia, en fantastisk natur och en levande kultur. Tänk på personer som Mozart eller Sissi. Från de mäktiga Alperna till de charmiga byarna, Österrike har något att erbjuda alla. Oavsett om du älskar att åka skidor, som Alberto Tomba, eller älskar konst, som Klimt. I de kommande avsnitten tar vi er med på en resa för att upptäcka helt otroliga platser i detta vackra land. Gör er redo att bli mållösa. Vi ska utforska majestätiska berg, kristallklara sjöar och historiska städer. Från Wien till Salzburg, via Innsbruck, en riktig Grand Tour. Innan vi börjar utforska Österrike, prenumerera på vår kanal för att hålla er uppdaterade om våra kommande resevideor. Ni kommer inte ångra er. Vi har många fler äventyr att dela med er. Som ett känt svenskt ordspråk säger, den som inget vågar, inget vinner. Så packa väskan, snöra på er vandringskängor och gör er redo att uppleva magin i Österrike. Och glöm inte, Sachertårtan. Paus är det bara jag som inte hört talas om den imponerande Margaritze-reservoaren högt uppe i de österrikiska Alperna. Den här vackra vattenytan med sin smaragdgröna färg är som en juvel bland de mäktiga bergstopparna. Från vattenbrynet har man en fantastisk utsikt. En dröm. Luften är frisk och ren och de enda ljuden man hör är det lugna skvalpet från vattnet och då fågelsång. Verkligen idylliskt. Det perfekta stället att fly från vardagens stress och jäkt och njuta av naturens lugn. Som ett vykort. Jag ser mig själv sitta på en sten och mysa med en avkopplande middag ute i det fria. Självklart skulle ingen utflykt vara komplett utan en god gammaldags picknick, precis som i de gamla fjällfilmerna. Och tro mig, det finns inget bättre ställe att njuta av en frasig baguette, lokal ost, kanske en mogen getost och ett glas kallt österrikiskt vitt vin, än med den här utsikten. Vilken njutning! Jag slår vad om att ni inte visste att Margaritze-reservoaren inte bara är en fin utsikt. Det är också ett ganska imponerande stycke ingenjörskonst, ni vet. Byggd på 50-talet är reservoaren en viktig källa till vattenkraft för regionen. Tänk, lite som vår egen Vättern. Själva dammen är ett mästerverk av modern ingenjörskonst. Den står stolt med bergen i bakgrunden, precis som våra Kebnekaise. Det är ett bevis på mänsklig uppfinningsrikedom och vår förmåga att utnyttja naturens krafter. Lite som en modern version av telegrafen. Jag vet vad ni tänker. Dammar är inte direkt kända för att vara spännande. Ni har helt rätt. Det är inte precis Liseberg. Men det är något imponerande med att stå vid foten av en så massiv struktur och tänka på all kraft den håller tillbaka. Det är som att stå framför Globen, fast med vatten. Det påminner oss om att även i de mest fridfulla omgivningar döljer sig ofta en historia om mänsklig insats och innovation. Lite som att upptäcka ett vikingaskepp i en mosse. Låt oss ta reda på vad som gör den här ofta översatta platsen så fascinerande och varför det absolut är värt ett besök. För äventyrslystna resenärer är Margaritze-reservoaren en utmärkt utgångspunkt för vandringar och cykelturer. Det finns stigar för alla nivåer. Oavsett om du är en erfaren vandrare eller bara vill ta en trevlig promenad, hittar du något som passar dig här. Tänk dig att vandra genom grönskande alpina ängar omgivna av markblommor. Luften är fylld med doften av tallbarr och frisk jord. Och ju högre du kommer, desto mer fantastisk blir utsikten. Vilken syn! Längs vägen kan du till och med få syn på några av de lokala djuren, som murmeldjur eller stenbock. Men kom ihåg att respektera deras livsmiljö och hålla avstånd. Så oavsett om du letar efter fantastisk utsikt, en lugn plats eller ett spännande äventyr, är Margaritze-reservoaren ett måste i Österrike. Pause. Vad är det folk inte vet om Götweiler kloster? Som i en saga ligger det majestätiskt på en kulle ovanför Donau, Götweiler kloster. Detta benediktinerkloster, med sin storslagna barockarkitektur, har varit en symbol för tro och kultur i över 900 år. När man går upp för backen mot klostret blir man imponerad av dess storlek och prakt. Det är lite som att gå upp för spanska trappan, fast med en ännu mer spektakulär utsikt. Det enorma komplexet med sina imponerande torn och utsmyckade fasader vittnar om kyrkans makt och inflytande under tidigare århundraden. Ett riktigt mini-Vatikanen i Österrike. Så jag vet vad ni tänker. Ännu en kyrka? Har vi inte sett tillräckligt många? Men lita på mig, vänner. Götweiler kloster är inte bara vilken kyrka som helst. Det är ett mästerverk av barockarkitektur
och interiören är lika imponerande som exteriören. Tänk Galleria Borghese, fast med en österrikisk twist. Föreställer höga tak med utsmyckade fresker, marmorkolonner och förgyllda statyer. Nog för att imponera på även den mest erfarna resenären. Något som får till och med Duomo di Milano att blekna. Jag slår vad om att ni inte visste att Göteborg kloster inte bara är en fröjd för ögat, eller hur? De har också en världsberömd vingård som producerar några av de bästa österrikiska vinerna. Sedan, en evighet. Tänk, en vintradition som påminner om traditionerna i Bourgogne. Efter att ha utforskat klostrets skatter måste ni absolut stanna i vinbutiken och smaka på deras utsökta viner. Det är värt det. En sensorisk upplevelse som ett gott glas Bordeaux. Och om ni har turen att vara där på sommaren kan ni kanske till och med få se en opera i deras vackra barockteater. Tänk er, magin med Mozart eller Strauss under stjärnorna med de glittrande ljusen från Wachau i bakgrunden. Helt fantastiskt. Som att vara på konsert i Globen. Det här är en oförglömlig reseupplevelse. Verkligen exceptionell. Behöver jag säga mer? Så lägg Göteborg kloster till i resplan för Österrike. Absolut något ni inte får missa. Ett måste, som att besöka Drottningholms slott i Stockholm. Jag har äventyrslyssna vänner, spänn fast säkerhetsbältena, för vi är på väg till ett helt otroligt ställe. Weissee, en glaciärsjö. Tänk er, kristallklart, turkost vatten, så rent att det nästan glittrar, omgivet av majestätiska berg. Vattnet är så klart att du kan se stenarna på botten, och reflektionen av himlen och bergstopparna skapar en fascinerande spegeleffekt. Det är som ett vykort, ni vet, och tro mig, ni kommer att ta fram kameran för varje steg ni tar. Varje hörn erbjuder ett nytt, ännu mer imponerande perspektiv. Nu vet jag vad ni tänker. En glaciärsjö? Låter kallt, eller hur? Ja, det är det, men det är en del av charmen. Den friska luften väcker sinnena och får dig att känna dig levande, som ett friskt andetag på en varm sommardag. Okej, vattnet är kanske lite kallt, men utsikten? Det är värt att stå ut med lite kyla, ungefär som att äta glass vid sjön. De snötäckta bergstopparna som omger sjön och den lugna atmosfären är perfekt för ett ögonblick av inre frid. Och tänk vad mycket ni kan skryta när ni kommer hem. Att berätta för vänner och familj om ert äventyr i det här isparadiset kommer garanterat att göra dem avundsjuka, som när man kommer hem från solsemester med en fin solbränna. Och den? Bara en bild jag tog vid en glaciärsjö i Österrike. Inget speciellt. Men egentligen är det något speciellt. Ett minne ni kommer att bära med er för alltid, som ett snäckskal ni plockade upp på stranden. Och på tal om bilder, Weissee är varje instagrammares dröm. De starka färgerna, det spektakulära landskapet och den orörda naturen gör varje bild till ett mästerverk, som en målning av Canaletto. Varje hörn är ett Instagram-ögonblick som bara väntar på att förvigas. Oavsett om det är soluppgången som kastar ett gyllene sken över sjön eller dimman som sänker sig från bergen, är varje ögonblick unikt, som en solnedgång över havet. Så håll filtren redo, vänner, för ni kommer att översvämma era flöden med bilder som inspirerar reslust. Era följare kommer att bli trollbundna av den naturliga skönheten ni delar, som om de ser en läcker middag. Men medan ni är upptagna med att ta den perfekta selfien, ta er ett ögonblick att bara njuta av allt. Lägg undan kameran och låt era sinnen absorbera lugnet och prakten på den här platsen. Som när man lyssnar på ett vackert musikstycke. Andas in den friska bergsluften. Lyssna till det milda skvulpet från vattnet. Och låt er omslutas av landskapets skönhet. Det är inte bara bilderna som räknas. Det är upplevelsen. Kontakten med naturen och minnena ni kommer att bära med er länge efter att ni har rest. Som doften av nybryggt kaffe. Vad är det folk inte vet om glaciärvatten? Ja, kära vänner, gör er redo för en överraskning. Weissee glaciärvattnet är inte bara vackert att titta på, utan det är en riktig lekplats för äventyrare. För er adrenalinsökare, vad sägs om en liten tur på glaciären? Japp, ni hörde rätt. Ta på er era mest robusta vandringskängor och gör er redo att erövra isen. Oroa er inte, det finns leder för alla nivåer. Ni behöver inte vara erfarna klättrare för att njuta av den här upplevelsen. Om höjder inte är något för er, var inte rädda. Ta en avkopplande båttur och glid fram över vattnet. Ni får en fantastisk utsikt från ett helt annat perspektiv. Håll ögonen öppna för att se det lokala djurlivet. Kanske får ni syn på en murmeldjur som tittar fram mellan stenarna. Och för de som föredrar något lite lugnare,
hitta en mysig plats vid vattenbrynet, packa upp picknickkorgen och njuta av solen. Var säker som en härlig. Du vet, det viktigaste är att hitta sitt eget tempo och njuta av stunden. Pause. Vet ni, jag funderade, varför pratar vi inte oftare om den otroliga skönheten i de österrikiska alperna? Det är ju helt fantastiskt, eller hur? När dagen lider mot sitt slut och solen sakta går ner, kastar den långa skuggor över bergen. Ta er en stund att njuta av magin på den här platsen. Weissee är verkligen ett fantastiskt exempel på den storslagna naturen i de österrikiska alperna. Precis som en landskapsmålning av Segantini. Och eftersom vi är här, varför inte skåla för de fina minnen ni just har samlat på er? Oavsett om ni har spenderat dagen med att vandra, åka båt eller bara beundrat landskapet, kommer den här platsen att finnas kvar i minnet länge, även efter att ni har sagt hej då. Så mina vänner, Weissee, en plats lika uppfriskande som en glass en varm sommardag och lika oförglömlig. Nästa stopp, vi går på jakt efter vattenfall. Och tro mig, ni vill inte missa det här. Vi ses snart. Ha en fortsatt trevlig resa. Nästa stopp, Gollinger Wasserfall. Den här gömda pärlan i hjärtat av Österrike är något du absolut inte vill missa. Och det är inte allt. Med de mäktiga vattenmassorna som kastar sig ner i bassängen nedanför är det en riktig syn för ögat. Tänk dig ett vattenfall som störtar från svindlande höjder och skapar ett dån som runger genom hela dalen. Och allt detta omgivet av frodig växtlighet. Skogen runt omkring är så tät och levande. Det är som att träda in i en annan värld. Som att vara i en målning av Segantini. Det är som en scen från en episk film, där varje hörn avslöjar ett nytt fantastiskt perspektiv. Ett riktigt skådespel, värdigt en Fellini-film. Bara den här gången är det du som är stjärnan. Du kan stå precis på kanten, känna stänket i ansiktet och beundra naturens storhet. Jag har sett många vattenfall på mina resor, från de mäktiga Niagarafallen till de lugna vattenfallen i Amazonas. Men Gollinger Wasserfall har något speciellt. Det är inte bara höjden eller vattenmängden. Kanske det är vattnets rena kraft, sättet det forsar ner med sån styrka att du känner marken vibrera under fötterna, eller sättet solen dansar på vattenstänket och skapar en regnbågseffekt. Det är som en naturlig ljusshow som får dig att tappa andan. Oavsett vad det är den här platsen ren magi. Blandningen av forsande vatten, frodig växtlighet och glittrande stänk skapar en sagolik atmosfär. Och om du blir lite blöt av stänket, ingen fara. Det är en del av upplevelsen, ett litet uppfriskande minne av naturens skönhet. Se det som en gratis och uppfriskande dusch erbjuden av moder natur. Ett ögonblick att njuta av, att känna sig levande och förbunden med världen runt omkring dig. Men lägg din elektronik säkert i väskan. För tro mig, du vill inte att din mobil ska ta ett ofrivilligt bad. Om du inte vill att din telefon ska bada. Vatten och elektronik går inte bra ihop och det är bättre att vara försiktig. Så förbered dig på ett äventyr. Ta med dig din nyfikenhet och kärleken till naturen och kanske en regnjacka om du är försiktig, för man vet aldrig när stänket kan överraska dig. Och gör dig redo för den fantastiska utsikten över Gollinger Wasserfall. En plats som kommer att ge dig värdefulla minnen och historier att berätta. Ja, om du kämpar med att hitta den perfekta platsen för en riktig vandring, tror jag du är redo för en liten resa till Österrike. Medan du pustar ut där uppe och beundrar det vackra vattenfallet ovanifrån, kommer du att inse en sak. Gollinger Wasserfall är inte bara ett vattenfall, det är en upplevelse. Det är en påminnelse om att ibland är de mest givande resorna de som utmanar dig både fysiskt och mentalt. Oavsett om du väljer att beundra dess skönhet på avstånd eller att ta dig hela vägen upp, är Gollinger Wasserfall ett resmål som kommer att göra dig pigg och fresh, återupplivad och kanske lite närmare naturen. Och du, om du tar dig dit, unna dig en kall, frisk österrikisk öl när du kommer tillbaka. Du förtjänar det. Skål! Gör dig redo att bli mållös, för vårt nästa stopp får dig att reflektera över skönheten i österrikiska naturliga underverk. Bokstavligt talat, häng med. Välkomna vänner till Hintere Gosausee. En sjö så vacker att det nästan ser ut som om moder natur själv har skapat den perfekta spegelbilden. Vi har sett otroliga landskap hittills, men detta är något alldeles speciellt. Tänk er en fjällsjö, kristallklart vatten och ytan blank som glas som reflekterar de majestätiska Dachstein-topparna som en spegel. Det är nästan omöjligt att inte undra om man tittar på ett vykort eller verkligheten.
Spoiler alert, det är på riktigt och det är ännu mer imponerande i verkligheten. Jag vet vad ni tänker. Ray, du säger alltid att alla platser är fantastiska. Och vet ni vad? Ja, det gör jag. För låt oss vara ärliga, när man reser med ett öppet sinne och en god dos äventyrslust har varje resmål sin egen unika charm. Precis som när man vandrar Gute Stig. Men Hintergosausee, det är i en klass för sig. Så, ta ett djupt andetag med frisk fjällluft, hitta en lugn plats vid vattenbrynet och låt stillheten och friden här sjunka in. Lita på mig, ni kommer att förstå varför de kallar det Dachsteins juvel. Pause. Jag tror inte folk riktigt förstår den verkliga magin med Hintergosausee. Det är inte bara det fantastiska landskapet. Det är också en plats för stillsam eftertanke. En möjlighet att komma bort från vardagens stress och jäkt och komma i kontakt med naturen. Och kanske också med sig själv. Ta en promenad längs strandkanten. Lyssna till det lugna kluckandet från vattnet och känn hur dina bekymmer försvinner. Helt otroligt hur gott lite natur gör för själen. Eller hur? För de mer äventyrliga finns det många stigar som slingrar sig genom skogen och bergen, precis som i de svenska fjällen. Packa en god matsäck, snöra på dig kängorna och ge dig ut på upptäcktsfärd till gömda vattenfall och utsikter som kommer att ta andan ur dig, precis som ett vykort från Åreskutan. Och om du hittar en särskilt vacker plats, varför inte stanna upp ett ögonblick och bara njuta av utsikten? Kanske med en god kopp kaffe, precis som vi gillar det här i Sverige. Ett så fantastiskt landskap inspirerar till djupa tankar, nästan som att lyssna på Taube. Eller så kan du bara ta en selfie. Jag dömer dig inte. Pause. Det här kommer att ta andan ur dig. När solen börjar gå ner, du vet, och kastar det där varma mjuka ljuset över bergen och målar himlen i nyanser av orange, rosa och lila, kommer du att märka något speciellt. Hintergosausee är mycket mer än bara en sjö. Här skapas ett minne, levande och i färg. Så oberoende om du är här för en vandring, en liten picknick eller bara för att njuta av landskapet, föreviga det här ögonblicket. Och jag menar inte bara med din kamera. Ta vara på det i ditt hjärta, i dina tankar och i historierna du kommer att dela i åren som kommer. Som man säger, den som finner en vän finner en skatt. Och Hintergosausee är en skattkista full av minnen. Hintergosausee är en plats som kommer att vara med dig länge, även efter att du har sagt hej då. Och tro mig, efter att ha beundrat skönheten med egna ögon kommer du att räkna ner dagarna tills du kan säga hej igen. Nu rör vi oss mot en sjö så klar att det är som att titta i en spegel. Och nej, jag pratar inte om Hintergosausee igen, även om det skulle vara svårt att överträffa den. Häng kvar. Om du älskar naturen så spetsa öronen. Bland alla de imponerande fjällsjöarna Österrike har att erbjuda har Spigelsee en helt speciell magi. Vet du vad? Spigelsee betyder spegeljön och namnet säger allt. Den här sjön är så stilla och klar som om moder natur har putsat den själv. Jag har sett många sjöar på mina resor, men Spigelsee har något alldeles speciellt. Tänk dig, majestätiska berg täckta av snö även på sommaren speglar sig perfekt i vattnet. Det är som att titta in i en annan värld. En värld där bergen nuddar himlen från båda sidor. Ett litet tips till mina reskamrater. Ta med kameran och en bra en. Du kommer vilja föreviga det här ögonblicket och njuta av det länge efter att du har rest hem. Och glöm inte att packa en picknickkorg. Det finns inget bättre än att njuta av en enkel lunch med en utsikt som är allt annat än enkel. Vem vill inte ha en lugn plats att slappna av och hitta lite ro? Ja, Spigelsee är precis det. Man skulle nästan kunna spendera hela dagen med att beundra sin egen spegelbild, och vem kan klandra en? Men Spigelsee är mycket mer än bara en fin utsikt, vet du. Det finns en fin liten stig som går runt sjön, perfekt för en avkopplande promenad efter att ha beundrat utsikten. Lite som att gå runt Mälaren, fast i miniatyr. Medan du går, ta ett ögonblick att andas in den friska fjällluften. Det gör gott, eller hur? Verkligen uppfriskande. Som en frisk fläkt efter en dag i stan, kanske som i Stockholm under Vasaloppsveckan. Och om du lyssnar noga kan du kanske höra det rogivande ljudet av kåskällor i fjärran. Ett typiskt ljud från de österrikiska alperna. Lite som att höra fårklockor i fjällen i Lappland. Håll ögonen öppna för att se det lokala djurlivet. Kanske ser du en nyfiken murmeldjur som tittar fram bakom en sten. Eller om du har tur, till och med en majestätisk rovfågel som svävar över bergen.
som en kungsörn som flyger över Kebnekaise. Det är de här små ögonblicken som gör en utflykt verkligen oförglömlig, vet du. Som när du hittar ett kantarellställe i skogen. Jag slår vad om att du inte visste att Prags Wildsee, eller Spiegelsee, är en av de mest fotogeniska platserna i hela Österrike, eller hur? Alltså det är omöjligt att åka till Prags Wildsee utan att ta några bilder. Och tro mig, du behöver inte leta länge för att hitta den perfekta bakgrunden. Varje hörn är värdigt ett vykort, det kan jag garantera. Det är en riktigt vacker naturupplevelse, precis som Tre Cime di Lavaredo. Men ett litet tips från en erfaren resenär. Lägg undan kameran ibland och bara njut av utsikten. Ibland är det bästa sättet att uppleva en plats genom dina egna ögon, inte genom en lins. Prags Wildsee är mer än en fin bild. Det är en plats att återknyta kontakten med naturen, för att hitta ett ögonblick av lugn och för att uppskatta den enkla skönheten i vår värld. Om du tar några coola selfies under tiden, ja, det är bara en bonus, eller hur? Om du har kommit så här långt i videon måste du vara lika resglad som jag. Så om du inte redan prenumererar på vår kanal, prenumerera nu för att se fler fantastiska resevideor. Om ni har svårt att hitta det perfekta äventyret, ja, då borde ni kolla in det här. Så, mina äventyrslyssnarvänner, snöra på er vandringskängorna, för vi ska högt upp i de österrikiska alperna för att bestiga det imponerande Dachstein. Jag ska inte lura er, det är inte bara en söndagspromenad i parken. Det är inte precis som att ta en tur i Hagaparken. Det här berget kräver respekt och lite fysisk ansträngning, eller hur? Men tro mig, utsikten därifrån, den är värd varje andfått andetag och varje svettdroppe. Det finns flera sätt att nå toppen på. Ni kan ta en tur med linbanan, väldigt pittoreskt, som bjuder på fantastisk utsikt över de omgivande bergstopparna. Men för de som känner sig lite mer äventyrslystna, ni vet, vill jag varmt rekommendera att utforska en av de många vandringslederna. Tänk er, frisk bergsluft som fyller lungorna, medan ni vandrar genom gröna ängar, längs glittrande bäckar, med toppen som lockar er allt högre upp. Det är inte bara målet, vänner, det är resan. Naturälskare, lyssna. När ni kommer till toppen av Dachstein, håll i hatten, för utsikten kommer att ta andan ur er. Och jag menar inte bara på grund av höjden. Utsikten härifrån är helt enkelt fantastisk. Man kan se kilometervis, ett enormt område med spetsiga toppar, gröna dalar och glaciärer som glittrar i solen. Snacka om ett rum med utsikt. Ni kommer att känna er som om ni är på toppen av världen. Och på ett sätt är ni det. Det är en ödmjukande upplevelse att stå på toppen och förstå hur storslagen och inspirerande naturen kan vara. Du, när ni ändå är här, varför inte skriva ett vykort? Tänk er era vänners miner när de får ett vykort från Dachstein. De kommer att bli gröna av avund, speciellt om ni skryter om äppelstrudel ni åt på restaurangen på toppen. Vad vet folk inte om Dachstein? Det är mer än bara en fin utsikt, mina vänner. Det är också en lekplats för äventyrare. På sommaren kan ni utforska kilometervis med vandringsleder och cykelleder, var och en mer pittoresk än den förra. Som att vandra i Dolomiterna, fast ännu bättre. Och om ni känner er riktigt modiga kan ni också prova paragliding. Jag är alltid för att prova nya saker, men till och med jag skulle nog tacka nej till att hoppa ut för ett perfekt bra berg. Det verkar lite som att hoppa från det lutande tornet i Pisa, eller hur? Men i alla fall, om ni gillar idén att sväva i luften som en majestätisk örn, då är Dachstein platsen för er. Bara en liten påminnelse. Säkerhet först. Kolla alltid väderprognosen. Berätta för någon om era planer och se till att ni har rätt utrustning och erfarenhet innan ni ger er ut på äventyr. Vi vill ju inte sluta som bergsklättraren som besteg Mont Blanc i tofflor. Trots allt vill vi att ni ska komma tillbaka med fantastiska minnen, inte med en arm i gips. Vad är det folk inte vet om Schlegeistammen? Spänn fast säkerhetsbältena allihopa, för nu ska vi se något både vackert och imponerande. Schlegeistammen, ett sant bevis på mänsklig uppfinningsrikedom, mitt i hjärtat av de österrikiska alperna. Jag vet vad ni tänker. En damm? Så vadå? Vad är så speciellt med en damm? Nå, kära vänner, det här är inte vilken damm som helst. Schlegeistammen är en båggravitationsdamm, ett ingenjörskonstverk som reser sig hela 130 meter upp i luften. Yrselframkallande. Tänk er storleken. Miljontals kubikmeter vatten hålls tillbaka här. Det får en att känna sig liten på ett bra sätt förstås. Men det är inte bara storleken på Schlegeistammen som är imponerande.
Det är också omgivningarna. Dammen ligger längst in i en pittoresk dal, omgiven av majestätiska berg som ser ut att nudda himlen. En syn som kommer att stanna kvar länge efter att ni har rest. Pause. Jag undrar, varför hör man inte mer om Schlegeisdammen? Det är ju helt otroligt, eller hur? Schlegeisdammen är mycket mer än bara en fin utsikt, kompisar. Sjön bakom dammen erbjuder massor av utomhusaktiviteter. Är du lite äventyrlig? Hyr en kajak eller en roddbåt och utforska det kristallklara vattnet i din egen takt. Vad sägs om en liten kanottur, precis som vår olympiska mästare Knut Holman? Kanske får du till och med se några fiskar som simmar under ytan. Om du hellre vill hålla dig på land finns det många vandringsleder runt sjön med fantastisk utsikt över dammen och bergen runt omkring. Nästan lika fint som en tur i Jotunheimen, men med ett ännu mer majestätiskt alpint landskap. Och för de som föredrar lite lugn och ro finns det inget som slår att hitta en mysig plats vid vattenbrynet. Packa upp picknickkorgen och njuta av utsikten. Precis vad man behöver för en god matsäck utomhus. Perfekt för att komma bort från vardagens stress och jäkt och koppla av med naturen igen. Pause. Det här kommer att ta andan ur dig. Medan du är här och beundrar Schlegeisdammen och det fantastiska landskapet runt omkring, ta en stund och tänk på naturens kraft och mänsklig uppfinningsrikedom. Det är en påminnelse om att vi bara är en liten del av något mycket större. Och när du ändå är här, varför inte ta några bilder? Schlegeisdammen ger en ganska imponerande bakgrund, eller hur? Glöm inte att dela dina bilder på sociala medier, så att alla dina vänner kan avundas ditt fantastiska österrikiska äventyr. Schlegeisdammen är en av de platser som har något att erbjuda alla. Oavsett om du är en adrenalinjunkie, naturentusiast eller bara letar efter ett unikt och inspirerande resmål, kommer Schlegeisdammen garanterat att göra ett bestående intryck. Så vad väntar du på? Lägg till den i din österrikiska resplan idag. Om ni är intresserade av historia eller bara gillar att titta på vacker arkitektur, så spetsa öronen. För nu ska vi dyka ner i kejsarens och kejsarinnans värld på Schönbrunns slott i Wien. Det här stället är Österrikes svar på Versailles, fullt av historia och storslagenhet. Schönbrunn byggdes på 1600-talet och var Habsburgarnas sommarresidens, och de visste verkligen hur man skulle leva. Vi snackar över 1400 rum. Jag kan tänka mig tjänarna som lekte kurragömma där inne. Men skämt åsido, slottet är ett mästerverk av barockarkitektur med sin ikoniska gula fasad och de enorma trädgårdarna. Ni kommer att vandra genom överdådiga salar, dekorerade med fresker och massor av guld. Kanske ni kommer på er själva med att nynna en Strauss-vals medan ni föreställer er att ni svänger er i den stora ballsalen. Så sätt på er den osynliga tiaran och gör er redo att utforska Habsburgarnas överdådiga värld. Paus. Om ni letar efter den perfekta trädgårdsupplevelsen måste ni absolut se detta. Jag pratar om 430 hektar med perfekt klippta gräsmattor, färgglada blomsterrabatter och eleganta fontäner. Tänk er en italiensk trädgård fast i kejserlig tappning. Det är som att vara i en saga, helt förtrollande. Ni kan lätt spendera en hel eftermiddag i den här gröna oasen. Promenera längs de trädkantade alléerna, gå vilse i häcklabyrinten eller koppla av med en kaffe vid en av de många fontänerna. Kanske en god espresso, en riktig sådan. Och om ni känner er romantiska kan ni hyra en roddbåt på palatsets damm. Vad sägs om en fin båttur, precis som Habsburgarna gjorde? Glöm inte Gloriette, en magnifik byggnad på en kulle med utsikt över trädgårdarna. Ett riktigt arkitektoniskt mästerverk. Därifrån får ni en fantastisk utsikt över slottet och omgivningarna. Gör er redo att ta vykortbilder. Tro mig, ni kommer att vilja ha er kamera redo. Ta på er era bekvämaste skor och gör er redo för skönheten och lugnet i Schönbrunns trädgårdar. Det perfekta stället att fly stadens stress och jäkt och njuta av lite natur. Ett riktigt paradis. Jag tror inte folk riktigt förstår hur lyxigt Habsburgarna levde. De levde verkligen i sus och dus. När du vandrar genom rummen i palatset kan du få en glimt av deras kungliga livsstil. Du kommer att se de överdådiga gemaken till kejsar Franz Josef och hans älskade Sisi, den berömda spegelsalen där Mozart själv spelade piano och den stora matsalen där de kungliga banketterna hölls. Kanske blir du lite avundsjuk på deras hovliv. Inte illa, va? Även om du inte kan övernatta i palatset kan du fortfarande återuppleva lite av den gamla goda tiden. Titta in på Café Schönbrunn
och njut av en bit sachertårta med en riktig wienerkaffe. En melange. Den perfekta avslutningen på ditt lilla kungliga äventyr. Så kära vänner, Schönbrunn-palatset, en plats där historia, konst och natur smälter samman till en oförglömlig upplevelse. Efter ett besök här kommer du att förvänta dig att din lunch serveras på silverfat. Pausej. Gör er redo, vi är på väg till vår nästa destination. Konstälskare, gör er redo att glädja era ögon på Albertina. Det här stället är som en gigantisk skattkista full av mästerverk. Ni hittar verk av några av de största namnen i konsthistorien, från Michelangelo till Picasso. Kort sagt, varje konstentusiasts dröm. Albertina är inte ett dammigt och tråkigt museum. Det ligger i ett stort Habsburgpalats, men inuti är det ljust, modernt och fängslande. Ni kan vandra genom århundraden av konsthistoria, från renässansteckningar till impressionistiska målningar. Det är verkligen en resa genom utvecklingen av konstnärligt uttryck. Och om ni är som jag, och ibland känner er lite vilsna i konstens värld, oroa er inte. Albertina gör ett bra jobb med att ge kontext och förklaringar till verken. Ni kommer gå ut med en känsla av att ha lärt er något, inte bara att ha gått förbi en massa dyra tavlor. Så ta på er de bekväma skorna, ta en audioguide och gör er redo för en kulturell upplevelse. Ni kan till och med bli förvånade över hur mycket ni gillar det. Är det inte otroligt? Det pratas alldeles för lite om Albertinas fantastiska grafiksamling. Vi snackar om tusentals teckningar, akvareller och tryck av några av historiens mest berömda konstnärer. Du kan beundra Dürers detaljrika gravyrer på nära håll, låta dig förtrollas av Klimts fina akvareller och fördjupa dig i impressionismens färgglada värld med verk av Degas och Monet. Det är galet att tänka på att de här små pappersbitarna, ibland flera hundra år gamla, ger oss en glimt in i huvudet på de här mästarna. Man kan nästan känna deras passion och kreativitet som lyser igenom i varje penseldrag. Och om du känner dig inspirerad efter besöket, varför inte köpa ett tryck eller ett vykort i museibutiken? Det är ett fint sätt att ta med sig en liten bit av Albertina hem. Pauses. Albertina är i sig självt ett konstverk. Det ligger i ett tidigare Habsburgskt palats och arkitekturen är imponerande och interiören, ja, överdådig. Tänk dig att vandra genom dessa stora salar där kejsare och kejsarinnor en gång vandrade. Precis som Sisi och Frans. Och glöm inte utsikten från Albertinas terrass. Därifrån får du panoramautsikt över Wiens stadsbild. Helt fantastisk. Vilken syn. Det perfekta stället att koppla av och njuta av stadens skönhet efter ett djupdyk i konsthistorien. Kanske med en god wienermelange. Ibland, jag erkänner det, kan museer vara lite överväldigande. Men Albertina hittar en bra balans. Det är storslaget, imponerande, men samtidigt välkomnande och lättillgängligt. Oavsett om du är konstentusiast eller bara ute efter en liten dos kultur, är Albertina ett måste i Wien. Missa inte det. Vem vet, kanske du blir konstkritiker i slutet av besöket. Vad är det folk inte vet om en av Wiens mest ikoniska platser? Karlkyrkan. Ett barockt mästerverk, en fröjd för ögat med sin imponerande kupol, storslagna fasad och utsmyckade dekorationer. Historien bakom den här kyrkan är verkligen fascinerande. Den byggdes på 1700-talet efter att en fruktansvärd pest härjade i Wien. Kejsar Karl VI lovade att bygga en praktfull kyrka till Sankt Karl Borromeus ära, skyddshelgonet mot pesten. Och du minsann, de snålade inte på krutet. Kyrkan är ett bevis på Habsburgarnas rikedom och storhet på den tiden. Det är som att resa tillbaka i tiden, till kejsarens, kejsarinnans och det överdådiga hovlivets tid. Jag är säker på att ni har hört talas om den. Karlkirche är ett riktigt arkitektoniskt underverk. Den är full av detaljer, det är otroligt. Varje centimeter av den här kyrkan, både inuti och utanpå, är dekorerad med skulpturer, fina utskärningar och fresker. Det är helt enkelt mästerligt arbete. Ett riktigt mästerverk. När ni närmar er kyrkan tar tid att beundra de två enorma pelarna som står på var sida om ingången. Tänk, de är inspirerade av Trajanskolonnen i Rom. De är dekorerade med spiralformade reliefer som visar scener från Sankt Karl Borromeus liv. Det är som en slags gigantisk serietidning, men huggen i sten. Nästan som något Michelangelo kunde ha gjort. Och inuti gör det redo att bli mållösa av de enorma taken täckta med färgglada fresker som visar scener från Bibeln. Ljusspelet, de starka färgerna och den imponerande storleken. Det är verkligen fantastiskt. Lite som att gå in i Sixtinska kapellet, fast i Wien.
Det är inte utan anledning att Karl Kirche räknas som ett av de finaste exemplen på barockarkitektur i Europa. En riktig juvel. Det är en riktig symfoni i sten. Ett bevis på konsten och hantverket från en annan tid. En tid som påminner oss om forna tiders storhet. Ni kommer att känna all den storslagna prakt och överdådighet som Karlkyrkan har att erbjuda. Det jag tycker är alldeles speciellt är känslan av frid och ro som sköljer över en så fort man kommer in. Trots den imponerande storleken råder det en atmosfär av intimitet och stillhet innanför väggarna. Det är den perfekta platsen att komma undan stadens jäkt och bara vara i nuet. Precis som på en skogspromenad, kanske i en park som Villa Borghese. Sätt er ner på en av bänkarna, slut ögonen och bara lyssna till tystnaden. Kanske hör ni ett svagt eko av fotsteg eller det låga solet av böner. Men mest av allt kommer ni att höra ljudet av er egen andning och era egna hjärtslag. Det är en påminnelse om att mitt i livets storhet och kaos finns det alltid plats för still eftertanke och reflektion. Då var vi framme. Detta var en liten snabbresa genom några av de mest otroliga platserna i Österrike. Från den fantastiska naturen till arkitektoniska mästerverk, Österrike har något att erbjuda alla typer av resenärer. Oavsett om du är en erfaren klättrare som Messner, en konstälskare eller bara vill koppla av vid en sjö. Jag hoppas den här videon har inspirerat dig att lägga Österrike till på din reselista. Kanske packar du redan väskan. Och om du planerar en resa, ta en titt på de andra resmålen som snart dyker upp på skärmen. Om du inte prenumererar redan, gör det nu för att inte missa någon av våra nästa resevideor. Tack för att du tittade och vi ses på nästa äventyr. Ta också en titt på de här andra videorna som kanske intresserar dig. Berätta gärna vad ni tycker i kommentarsfältet. Jag skulle älska att höra om era egna österrikiska äventyr. Oavsett om det är er favoritstad, ett särskilt charmigt ställe ni upptäckt, kanske en liten by som Glorenza eller Vipiteno, eller ett minne som verkligen fastnat. Eller om Österrike fortfarande står på er önskelista, kanske att bestiga Langkofel eller besöka Tyrolens slott. Dela de platser ni ser fram emot att se. Och om ni har några tips eller reseråd, kanske för att smaka den bästa Kaiserschmarrn, särskilt för de som besöker Österrike för första gången, tveka inte att dela dem. Jag älskar att höra era berättelser och utbyta idéer med andra resenärer. Så var inte blyga, lämna en kommentar och låt oss fortsätta samtalet.